Utanför. Man behöver bara en plats. Tofflor säger jag innanför, men om det är sandaler säger jag fan utanför. Ja, men det är tofflor alltså. Jag tycker inte att det är okej, jag säger utanför. Ja, men jag tycker det kan vara skönt att ducka liksom. Innanför. Fan vad fegan är alltså. Innanför. Innanför. Utanför. Ja. Innanför. Alltså utanför. Bodil är ett jävla bra hundnamn. Ja. Innanför. Okay. Ja, innanför. Jag går bak. Vi ses sen, vi ses sen. Alltså, jag säger att det är free for all. Ja, free for all. Innanför. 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 Sitta på restaurang utanför. Ja, om det är varmt ute och man får sova. Nej, utanför för mig. Nej, utanför. Alla dagar i veckan alltså. Utanför, alltså då är man ju en sjuk människa. Ja, jag håller med.